Hej! Vem är du? Berätta gärna lite om dig själv. Mitt namn är Anton Damsten och jag är ursprungligen från Espoo, Finland, men bor nu i Stockholm. Före jag började här på Inderes jobbar jag som analytiker på Northern Horizon Capital. Och vad ska du göra här på Inderes? Jag börjar här som aktieanalytiker och ska följa listade bolag i Sverige. Vad tycker du om att göra på fritiden? Jag tycker om att hålla på med olika bollsporter och sen tycker jag också om att läsa och lyssna på poddar och ljudböcker. Välkommen till Inderes. Tack.